lite kallare ljus eller lite varmare, kallare, varmare, kallare, varmare. Eller helt svagt. Oj, här hänger visst hår. Då ses vi... Jag glömde mitt outro. Då säger jag Red Bull gives you wings, men den där jag fucking får Red Bull är fan diarré. What's up? Hej! Läget! Nice! Åh nej, ökar här inne. Fuck. Vad kul att se mig igen, va? Jätteroligt. Jag står här i min shitty jävla sovtröja och fuckat smink för att jag har spelat in hela dagen från typ klockan, fan var det, 8-9. Ja. Anyway, så tänkte bara göra en liten life update typ. För att jag kommer ha lite svårt att ladda upp videos framöver. Så jag tänkte bara att ni är medvetna om det och så jag förklarar lite och sådär. Alltså fuck, det ekar skitmycket här, eller hur? Grejen är, jag kan inte spela in någon annanstans för det här är det enda stället som har ljus. Och det är liksom kväll nu så att det kommer inget dagsljus, så det är helt mörkt. I alla fall, jag är på ett hotellrum och jag är i Stockholm just nu. För jag som inte visste. De flesta vet ju de som följer min Snapchat då. Men jag är i alla fall i Stockholm och har varit det sedan den 15 februari just där. Och åker hem nu i helgen. Ja, nu i helgen. Tror jag i alla fall. Jag blev nämligen sjuk nu när jag var här så att jag missade en inspelningsdag så jag måste ta igen den. Kanske det innebär vad jag gör i Stockholm och alltså jag kan tyvärr inte berätta och jag vet att det är skitstörigt, alltså verkligen. Det är inte så att jag inte kan berätta på grund av kontrakt och sånt så att det är liksom inget jag har valt. Alltså jag hade jättegärna velat berätta för er men det blir ju lite konstigt där med kontraktet och sånt så att det är därför jag inte kan berätta. Men i alla fall, jag är i Stockholm, jag spelar in någonting, vad kan jag inte berätta, wow. Grejen är att jag brukar spela in från 8 till typ 6 på kvällen, alltså det varierar från dag till dag och vad jag gör, blablabla. Alltså jag är så utmattad. Alltså jag tycker att jag är en deppig life update för jag är helt deppig. Alltså det är jag inte, alltså jag tror mig jag mår bra. Men alltså jag är så utmattad när jag kommer hem. Alltså ni förstår inte, alltså jag är verkligen så trött. Jag sover knappt om nätterna på grund av sömnproblem. Sen när jag kommer hem, alltså jag har liksom ingen ork att spela in. Eftersom att jag har spelat in under hela dagarna. Sen har jag inte ljus heller. Och de videodelarna jag har, de krävs att jag gör i ett kök till exempel. Eller... Alltså inte i ett badrum, det här badrummet är ganska litet. Jag får liksom inte plats att göra de videoidéerna jag väl har här inne. Så det är därför det inte har gått att göra en video. Fuck. Jag fick precis ett sms att jag skulle klockan 5 i morgon, jag vill dö. På de få dagarna jag hade ledigt, där jag hade tänkt att jag skulle spela in videos till så att jag kan hålla igång kanalen upp och sånt där under tiden jag är här. För att jag vill inte att den ska stå stilla nu när jag har haft sånt jävla flow. Alltså jag la upp var tredje dag i hela januari och sen hade jag en vloggvecka i februari och sen... Har jag ändå haft alltså, bra flow sen dess. Så jag vill liksom inte förstöra det. Men jag blev sjuk. Eller alltså sjuk och sjuk. Jag tror inte jag blev sjuk nu i efterhand. Vaknar och mådde så fucking dåligt. Och då tänkte jag, ja men vad fan det är fast jag har gått upp tidigt. Det klassar fan men dåligt. Det är inte hälsosamt att gå upp tid. Men alltså det slutade med att jag kunde inte sitta. Så jag mådde så jävla illa. Jag kunde inte sitta. Varje gång jag hustade så kändes det som jag skulle spy. Och sen så spydde jag. Så att det var liksom ingen idé att jag skulle spela in den dagen. Så jag fick avboka inspelningsdagen och försöka bli frisk. Jag tror att det är på grund av järnbrist. Eftersom att jag blött så jävla mycket och då förlorar man ganska igen. Så nu har jag köpt järntabletter i alla fall. Så det är ju bra och sen ska jag ta ut en jävla p-stan för jag pallar inte med. Sen har jag också haft så jävla ont i ryggen. Alltså jag skadade den på något jävla vänster och alltså jag har haft ont typ sedan den 16:e. Och det har liksom inte gått över och jag har varit på en sån här behandling alltså med ryggen. För att alltså jag kunde till slut, jag kunde inte gå. Alltså det gjorde så jävla ont och varje gång jag hustade och dansade och sånt där. Alltså det gick liksom inte att röra sig. Så jag gick till en sån här naprapat tror jag det heter. Och det är en sån här typ massagebehandling. Fast det var inte så jävla mycket till massage ska ni veta. Så fy fan. Det gjorde så fucking ont. Alltså hon kom där med hennes... Alltså jag vet inte ens om det var hennes finger eller vad fan det var med hennes armbåge eller någonting. Bara tryckte eller vet du. Och jag bara... Åh det gjorde så jävla ont. Och det gjorde speciellt ont här ni vet. Och typ på röven. Jag bara fick panik för jag bara, alltså vad fan har jag fått en jävla selfie-skada. Alltså i och med att, alltså nu har jag försökt ta bild, okej? Då stör jag alltid så här. Så jag ska alltid puta så jävla mycket på röven och typ knäcka halva ryggen. Så jag blev skitrolig bara, alltså nej. Har jag putat på röven för mycket? Jag ska gå dit på fredag igen och göra en till behandling för att det gör fortfarande lite ont. Och hon sa typ att jag borde göra en till för att det, alltså det blir inte helt friskt efter en behandling. Och jag vet att det inte är selfie-skadan. Det var bara som jag bara kom och tänkte på den och jag bara, men shit, tänk så är det. Men sen kommer jag på att så jävla länge står jag inte vid spegeln. Fast man, alltså man blir så fucking utmattad och tar selfies, det är helt sinnessjukt. I alla fall för mig alltså, för jag gör alltså det bara... Och så bara drar jag in magen, du vet, spänner ut röven och bara... Och putar på läpparna och sen bara efteråt jag bara... Alltså jag blir helt utmattad. Alltså att ta en selfie är som ett jävla träningspass för mig. Man bara så chilla på dina selfies gumman. Ni bryr sig så jävla mycket om dem ändå. Men jag vet när jag skadar men jag kanske inte kan säga det här för att det var under inspelning och då kanske jag avslöjar någonting så att det är bättre att hålla käften. Det jag egentligen vill säga är att det kommer vara svårt med att göra videos nu. Jag ska bara vara kvar i Stockholm lite till såklart men jag ska fortsätta spela in när jag kommer hem till Skåne. Så att jag vet inte riktigt när jag har tid att spela in en video. Jag kommer försöka mitt bästa, det vet ni om. Nu är det liksom inte så här att jag mår dåligt och inte orkar spela in en video för att jag vill så mycket.
Men nu är det verkligen så att jag har inte tid. Jag gör ett annat projekt vid sidan om som ni kommer att få reda på. Och som jag hoppas ni kommer tycka om. Så det har inget att göra med att jag inte vill göra ljud. För det är det enda jag vill just nu. Jag blir jättestressad att jag inte kan göra videos till er. Jag tror att ni förstår mig. Ni förstår mig alltid. Ni har förstått mig liksom. Oavsett vad det är så är ni alltid där och backar upp mig. Och det tycker jag. Alltså jag tycker ni är så fina människor. Jag är jättetacksam att jag har de följarna jag har. Alltså som verkligen förstår mig sådär. Just det. Jag håller på att plugga till körkort nu också. För att jag har fixat en sån här intensivkurs. Så jag ska övningsköra hela april. Jag kommer inte övningsköra hemma utan jag ska övningsköra i Eskilstuna. Anledningen till att jag vill köra i Eskilstuna är för att när jag spelade in min SVT-serie som sändes hösten 2016, den kanske finns kvar fortfarande, jag är inte säker. Jag kan i alla fall länka avsnittet när jag övningskör där. Så tyckte jag att den trafikskolan var jättebra, så att jag tänkte att jag köper den nu när jag ska övningsköra. Jag kommer helt enkelt vara i Eskilstuna typ hela april. Eller typ hela, från den 3:e till den någonting 20:e. Det är ganska många dagar ändå. Alltså min ADHD vill inte koncentrera sig när jag ska plugga, så jag försöker. Men jag har inte gått till skolan sedan typ 2014. Så jag har ju tappat allt det här med koncentration och så. Men jag kämpar ju på. Och det är det jag också, jag måste verkligen lägga ner tid på det. I och med att jag ska övningsköra snart och jag vill gärna få det klart liksom, alltså i april. I och med att jag fyller 18 då. Alltså det är så jävla sjukt, jag fyller 18, jag är ju fan 18, jag är typ 12. Det är också det som kommer ta lite tid för att göra videos. Och sen är det här, så jag har inga videodéer. Alltså jag känner som prestationsångest angående YouTube. Det är så svårt att komma på videodéer, det känns som allt måste vara så jävla sjukt och clickbait och sånt där. Och jag håller inte på med clickbait, alltså jag pallar inte sånt. Jag tycker fan om det alltså. Det är lite svårt att hitta idéer till vad man kan göra, men jag har några idéer som jag ska göra snart. Alltså jag är så taggad på övningskör, ni fattar inte. Alltså jag vet att det kommer vara jävligt svårt att plugga till det och prova den uppkörningen och allt det där, men alltså jag ser så jävla mycket fram emot det. Alltså jag sätter mig i inställningen till att jag kommer ha körkort i april. Alltså jag sätter den inställningen för att om jag verkligen vill någonting så brukar jag fan lyckas alltså. Det är bara så jävla sjukt om jag har körkort i april. Alltså det är så fucking sjukt. Alltså för er ni bara okej, whatever, men alltså för mig det är så sjukt. Jag kommer gråta av lycka om jag får ett körkort. Men det ska jag få. Nu är min hjärna ställd in sig på att jag ska få det, så då kommer jag fixa så jag får det oavsett vilka hinder jag kommer emellan. Men annars, om ni undrar hur jag mår, så alltså kan jag faktiskt säga att jag mår bra. Alltså jag mår faktiskt bra. Alltså jag mår fan nästan lite för bra. Nej, alltså jag mår inte helt prima ballerina perfekt. Men så senaste dagen har jag typ inte kunnat gråta. Alltså varit jättesvårt, så kan du typ inte gråta. Och jag mår typ dåligt för att jag inte mår dåligt. För jag är så jävla van vid att mår dåligt. Så nu helt plötsligt så mår jag inte dåligt. Man bara, jaha. Min depression är inte borta. För väldigt många brukar misstaka detta varje gång jag säger. Jag mår bra. De bara, åh jag är så glad att din depression är borta. Men alltså det är den ju inte. Jag har bara kanske en period nu i livet som jag känner går ganska bra. Men jag tror det är för att jag har rutiner. Alltså nu går jag upp varje morgon. Jag gör en sak om dagen och bla bla bla. Även om det gör mig sjukt stressad allt det här. Så gör jag så jävla mycket. Och det gör så att det blir en rutin. Vilket gör att man mår bättre. Men ja, jag mår bra. Så jag är faktiskt jävligt taggad på detta. Alltså det känns som så mycket roligt ska hända. Eller alltså, jag har bara planer, jag har inget bestämt. Jag kan berätta mina planer om ni vill veta. Jag ska få körkort, bara det är fett coolt. Alltså jag ska göra en skitrolig grej i sommar. Alltså jag får inte berätta om det, men skitsamma. Jag ska göra en skitrolig grej. Och sen, alltså bäst av allt, alltså Eminem, han kommer till fucking, nu ska jag inte säga USA, på Snapchat sa jag USA, men det var England. Fan, kan jag inte skilja den. Han kommer till England, det är på en festival, men skitsamma, jag känner bara att jag måste se Eminem. Jag skiter i om han bara spelar en låt eller vad han gör, men alltså jag måste se Eminem. Jag vet att min socialfobi kommer fucking döda mig, men alltså det är typ värt det för att det är Eminem. Fast jag har inte biljetter till den, så det är inte säkert att jag kan gå, men jag har ju förhoppningar till att jag ska få biljetter. Min kompis bor i London och hon sa att det borde inte vara svårt i och med att det är en festival typ. Jag bara, alltså det är Eminem som kommer dit, vi måste fixa biljetter nu. Men alltså det är skitfett alltså om jag kan gå på det, för att alltså Eminem, han är min förebild, ni vet, han får mig så jävla bra. Och jag svär, alltså ser jag Eminem, alltså jag kommer aldrig dåligt igen. Så jag just 2013 också när jag åkte ända till Frankrike. Bara för att se han. Och sen mådde jag dåligt ändå. Och sen ut i hösten så funderar jag på att bo typ 3 månader i Thailand. Så det är jag så taggad för, att jag älskar Thailand. Jag får fan ångest, jag vill tillbaka. Men så att jag hoppas det kan gå tillväga, eller vad fan man ska säga. Jag håller på och jobbar på det. Ja, men jag vill verkligen alltså komma bort. Jag mår verkligen bra i Thailand. Jag vill testa liksom bo där i 3 månader och bara alltså leva life. Och jag kan ju ändå liksom göra mitt YouTube-ande där. Jag kan vlogga om ni nu vill. Alltså jag gillar inte att vlogga, men Thailand-vloggar är typ ändå roliga att göra. Om jag ska vara helt ärlig. Men jag kan göra alla typer av videos där. Alltså det hade varit så jävla fett att bara liksom vara där och bara, alltså jag tror jag kan göra fetare videos där än vad jag kan göra i Sverige. Så i Thailand så känns det som att alla mina problem bara flyger bort. Det är som att jag inte bryr mig om någonting annat utan att jag bara är i Thailand. Alltså det är bara så jävla nice. Så det är förmodligen det jag ska göra ett året sen. Det är ju för fan året slut, och sen efter det ska jag dö.
Nej, ska jag skämtar, jag ska inte dö. Nej, men alltså jag är faktiskt jävligt taggad på 2017. Jag vet inte vad som har hänt med mig. Alltså jag har aldrig varit taggad på ett år. Alltså jag har alltid varit så här bara, alltså jag vill dö. Alltså det vill jag ju. Det är klart man vill dö för fan, men alltså jag känner inte så här typ, alltså taggad, jag vill bara tiden ska gå fort. Alltså jag bara, alltså det känns som så mycket händer. Samtidigt som det gör mig så jävla stressad. Alltså allt det här, jag måste plugga hela mars, jag måste göra videos och videos prepare för hela april när jag är borta, för det är inte säkert att jag kan göra videos där. Och sen bara några månader till efter det, och sen ska jag åka iväg då och göra massa kul i sommar, och sen så ska jag bara, alltså det känns som det händer så jävla mycket att jag typ inte hinner andas. Och jag är inte van vid att någonting händer, så liksom jag har haft depression i snart 5 år tror jag fan det. Och jag har bara legat i min säng, alltså hela tiden, jag går ju aldrig ut och gör någonting. Och det känns nu som att mitt liv typ påbörjar. Alltså jag vill inte ge förhoppningar om att jag är frisk, för jag är inte frisk på min depression, det är jag inte. Alltså jag har liksom, jag har bara en period nu. Och jag har inte haft en sån här period på jävligt länge. Så jag har ju cyklosemi, och för er som inte vet vad det är så har jag gjort en video om mina diagnoser. Så jag kan länka den här nere så kan ni veta mer om det. Och det är ju också liksom att jag får olika humörförsvängningar. Så en period kan jag må skitbra, en annan period kan jag må piss alltså. Men det känns ändå skönt att livet ändå går hyfsat bra just nu än vad det gjorde för liksom 5 månader sedan, 4, alltså så. Jag kan ändå liksom vakna och att se fram emot en dag. Jag kan ändå försöka vara positiv och försöka säga saker positiva. Det är klart att jag mår dåligt, alltså det gör jag ju. Men jag försöker verkligen mer än vad jag någonsin gjort. Det känns bara som att jag är i en sån här period där jag vill ta tag i allting. Alltså som att jag kommer verkligen göra allting. Bara att jag vill ta tag i det alltså. Typ till exempel att våga gå till BUP. Alltså jag har gått till BUP innan, det är inte farligt. Det är bara att ta tag i det, gå dit, fixa mediciner mot ADHD, depression eller vad du nu liksom tycker känns bra. Det är sånt jag måste göra som jag aldrig pallat ta tag i innan. Men nu känner jag att nu har jag kraften och orken till att ta tag i det. Det känns bara bra alltså. Det känns som att jag är på väg mot bättre vägar. Jag tror dock aldrig att min depression riktigt kommer att försvinna. Jag kommer alltid typ ha ångest. Jag tror faktiskt det kommer vara kvar i mig hela livet, men det skadar ju inte vara positiv. Nej, men jag tror många av er faktiskt har märkt på mig att jag mår bättre. Jämfört med vad jag gjorde i höst typ och i somras. Alltså många har märkt på mig att jag mår bättre och sen blir jag så glad att andra också märker det, för jag själv känner, för i början såg jag inte det riktigt själv liksom. Det var med mina kompisar som sa bara wow, du har utvecklats så mycket bla bla bla, och du har blivit så starkare i dig själv och du har blivit mer positiv och mer självförtroende och alltså, sånt där. Och då började jag liksom tänka på det bara, men fan, de har ju rätt. Alltså så, jag vet att jag finner ett ord. Nej, men jag mår bra i alla fall. Det var bara det jag ville säga. För att jag vet att många kan förvänta sig att den life update skulle vara så jävla deppig. För att alla mina andra life updates har varit deppiga. Men inte denna. Den här var ju positiv för en gångs skull. Nej, men så det känns faktiskt bra. Och det känns skönt att ändå prata med er nu så att ni vet hur det ligger till. Och att jag är lite stressad nu inför mars, april och just nu februari då. Grejen är, det är ju inte så mycket jag gör egentligen. Men i och med att jag aldrig typ rest mig upp i sängen förr och liksom aldrig haft jävla schema typ och haft någonting att göra, så är det här så jävla mycket för mig. Och jag blir så jävla stressad av det. Men samtidigt, jag tycker alltid så kul. Det var skönt i alla fall att få snacka med er, och jag hoppas ni förstår att det kan bli lite dåligt med videos. Jag vill säga detta mest för att ni kan förvänta er att det ska komma en video var tredje dag nu. För att jag har haft den nu ända sedan januari. Men det kommer bli lite svårt med dig just nu. Och sen vill jag också bara säga tack för all fin respons jag fått från alla videos jag lagt upp, för att jag har kämpat otroligt mycket med att lägga upp var tredje dag. Alltså jag har aldrig varit så aktiv i hela mitt liv, känns det som. Och alltså det är inte mycket för andra youtubers, de lägger upp typ varje dag varannan dag liksom, och fan, så kommer jag här och vara den sämsta youtuber. Alltså för mig är det så mycket, och jag fick kämpa så mycket med det. Alltså det var inte lätt när jag mådde dåligt, vilket många av depressionen säkert kan känna igen sig. Men man orkar ingenting, oavsett hur mycket man vill så orkar man inte. Och det har inget med att göra att jag hatar youtube, för det gör jag inte. Alltså jag älskar youtube, det är jättekul. Men sen har det också varit lite negativitet på youtube, och folk har inte varit så snälla på det senaste, och då känner man kanske inte motivationen att ställa sig framför kameran lika mycket som man gjorde förr. Sen samtidigt är det ju såklart kärleken övervinner allt det här, och alla ni som är fina mot mig. Men det har varit lite mycket negativitet på youtube, vilket gör att man känner sig omotiverad. Och det är naturligt liksom, det är inget mot er som gillar mig. Jag uppskattar er som fan liksom, så ni får inte tro något annat. Jag vill egentligen bara snacka med er och göra en old school pratvideo, så det känns som det var skitlänge sedan jag gjorde en sån. Det känns som så jävla mycket press att man måste ha världens fetaste video. Det är utan man kan liksom inte bara sätta på kameran och snacka, för det duger typ inte att YouTube. Så känner jag i alla fall att det känns som att andra tycker. Jag tycker inte det. Jag tycker det är skitkul att bara se såna här videos när folk babblar på liksom om allting. För det är intressant. Man inte alltid måste ha en video i det, utan att man bara kan sätta på kameran och bara köra på. Men det känns som att andra inte riktigt uppskattar det på samma sätt längre. Jag har inte möjlighet att göra någon annan typ av video just nu, så det fick bli denna. Ja, nu vet ni i alla fall hur det ligger till i mitt liv och vad som händer och hur jag mår. Mina planer för året.
Jag hoppas det var okej med en sån här liten video. Jag vet att mitt smink är fucked och sånt där, men jag har liksom varit uppe sen jävligt tidigt i morse och jag hade pyjamasdröja på mig. Jag ville verkligen snacka med er och prata om detta, för det är inte alla som följer mig på Snapchat. Och ja, det känns i alla fall bra för mig att ni vet. Jag ska inte babbla sönder ännu, nu får ni ju gå länge. Precis som jag ska gå och sova nu. Jag är så taggad på att sova, ni fattar inte hur jävla skönt det är alltså. Jag är verkligen så jävla trött. Men ja, jag älskar er i alla fall och tack för allt stöd och all support och alltså allt ni säger till mig, alltså det betyder mer än vad ni tror. Så jag vill verkligen passa på att bara tacka er nu när jag ändå babblat på i 500 år. Alltså fan, ni har ju hunnit bli vuxna och skaffat barn. Det bara känns så jävla bra att liksom ha 380 000 vänner. Alltså som ändå är där och backar mig. Sen är det klart att alla ser inte mina videos, för det är ju fattig och man pallar inte alltid kolla liksom. Fan, jag är ju ganska tråkig ibland. Men alltså nu är jag jättetrött, jag håller fan på att tuppa av, alltså jag ska upp 5 imorgon. Hey, how are you doing? I'm doing just fine, I'm light, I'm dying inside. Jag hoppas att fan tyckte den här videon var jätterolig. Och kan vi ses nästa. Mua, puss, redo, mina söta små sötnosar. Fuck, vad äckligt mitt smink är. Åh, fy fan, kolla. Oh my god.